Dag 50. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Vad? Gör. Du. Jag. Gå. I. Skolan. Tycka om att. Ja. Nya. Det är. Heta. Din lärare. Min lärare. Vilka. Bästa. Franska. Engelska. Svenska. Gillar. Språk. Vill. Även. Arabiska. Lära sig. Lära sig. Jag lär mig. Du lär dig. Han lär sig. Vi lär oss. Ni lär er. De lär sig. En sak. Saken. Saker. Sakerna. En sak. Saken. Saker. Sakerna. Rolig. Roligt. Roliga. Rolig. Roligt. Roliga. Ett ämne. Ämnet. Ämnen. Ämnena. Ett ämne. Ämnet. Ämnen. Ämnena. Intressant. Intressant. Intressanta. Intressant. Intressant. Intressanta. Dialog 1. Vad gör du? Jag går i skolan. Vad gör du? Jag går i skolan. Tycker du om att gå i skolan? Tycker du om att gå i skolan? Ja, jag tycker om att lära mig nya saker. Ja, jag tycker om att lära mig nya saker. Det är intressant. Det är intressant. Dialog 2. Vad tycker du om skolan? Skolan är rolig. Vad tycker du om skolan? Skolan är rolig. Vad heter din lärare? Min lärare heter Marie. Vad heter din lärare? Min lärare heter Marie. Vilka är dina bästa ämnen? Vilka är dina bästa ämnen? Mina bästa ämnen är franska, engelska och svenska. Mina bästa ämnen är franska, engelska och svenska. Jag gillar språk. Jag gillar språk. Jag vill även lära mig arabiska. Jag vill även lära mig arabiska. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.